Tjena. Så. Det. Det som pågår är alltså första utmaningsmatchen. Var det bara? Marcus är det alltså, spelar han. Håller alltså, du bor här i Nyköping. Han håller på Leksand, men bor här i Nyköping. Har Leksandtröjan på sig och han spelar med Magnus Svensson och Thomas Nord där nere. Svensson verkar inte jobba riktigt ordentligt där nere. Nu redan att backarna går ihop. Det är svårt för backarna att gå ihop där nere på hoppspel. Färgstad går in i anfasonen igen. Det är Kedrik Andersson och Dahlin. Och här är det. Färgstad har kvitterat. Nedsläpp igen. Slim bara att försvara. Backarna hjälper inte alls till. Och det är Färgstad mot Slim. Det är Färgstad mot det Leine. Och det är Dahlin. Leine, Dahlin och Kedrik Andersson. Nu kommer Staffan Lund också in. Och Staffan Lund bakom kassen. Du täcker direkt som du sover. Så om du mår att du är mitten så täcker du bättre än om du står och du rör och åker med sig dig. Det så kallade Göteborgsboxen eller Kanada-boxen. Det är alltså Färjestad som predikar lite grann för Leksand när de ska lira här. Mitt under pågående match. Kan inte avbråten till Svensson. Lite riskabelt pass, men jag måste ta risker. Eller hur? Men det är alltid okej. Jag har hört att träffa Henriksson i Skara på den här sommaren. Nej, i alla fall min grabb Sebastian stora idol ska du veta här. Men igår när vi spelade så här street hockey så fick han inte något pass. Så han bara går själv grabbarna. Och jag tänkte fråga Anders här, du har väl också barn, har du inte det? Ja, två grabbar. Hur lär man grabbarna här att passa pucken? Och de tänker bara på sig själv. Ja, passa pucken, det är ju mycket träning. Man måste träna för att lära sig och hitta destinationen där pucken ska komma. Jag börjar ju faktiskt med en stor kille här i Nyköping och tränar mycket med, för han var så jävla dålig. Galan, som inte har tränat sig. Så han och jag började ihop med var pojkspel. Han spelade i Nyköping i Södertälje. Vi möttes mycket matcher. Och han var ju deras stora stjärna och jag var väl kanske Södertäljes stora stjärna. Och höll ju många stora röster åt honom, men till slut han och han är NHL här, det är väl inget dåligt kanske. Men jag vill i alla fall säga det med passningen, det är svårt. Det är mycket tävling nu. Och man lär sig väl med åren hur man ska passa och vissa situationer hur man ska passa. Men det gäller bara att träna. Jo, vad gör du speciellt? Har du tränat något speciellt på de här skotten? Jag vet att Kenta Nilsson berättade att han stod och nötte mot en garagedörr och rutade in i kvadratet för att kunna placera. Han stod och tränade i sin barndom mycket just skott. Vad har du gjort speciellt för att träna ditt skott? Jag har väl också tränat väldigt mycket på slagskottet som egentligen man inte ska träna på. Utan man säger åt den yngre grabben att skjut inte slagskott, skjut handelsskott. Det viktigaste är när man skjuter. Det är vi konstaterat. Det är att målvakten inte ser när man skjuter skottögonblicket. När alltså pucken lämnar bladet. Ser inte målvakten det? Det är samma som när det skjuter en golfboll. Ser ni inte på vägen så hittar ni inte. Och det är nog det viktigaste av att skjuta snabbt. Det är ofta inte jag siktar. När jag får pucken eller bladet så skjuter jag. Jag vet inte om jag har mål. Jag skjuter bara på mål. Målvakten har inte hunnit med att se att när jag sköt skottögonblicket, då är det ofta mål. Så att han liksom kan hinna inte på den korta tiden och var pucken kommer. Men så fort jag stannar pucken och tittar när jag ska skjuta, då är det för sent. Då tar de också pucken för att se pucken på laget på vägen. Men jag själv har inte tränat så oerhört mycket på skottet. Det är för att jag skjuter så hårt. Det är mycket med koordination och teknik. Jag har väl ganska bra teknik på skottet. Det är samma Kenta Nilsson, det är mest teknik han inte. Men det är ja, det bästa, man kan säga bästa killen jag har mött i olika positioner, det är nog målet Pekka Lindmark överlägset tycker jag. Det är så bra som han har varit, jag har spelat framför honom i många. Pekka Lindmark, så otränad som han är och så mycket han har i skallen, han behöver alltså inte vara så bra tränad, utan han tänker precis situationen för alla andra. Otroligt spelsen. De ska vara och center ska Jets vara, Lemieux ska vara högerfrån och Macken och vänsterfrån.
Det är nog det bästa landslaget som jag tror att överhuvudtaget kommer finnas av de närmaste tiderna. Okej, okay. Då tänkte jag så här att det kanske är många som vill fråga Anders Eldebrink någonting av de yngre här. Är det några som har några speciella frågor, så upp med en hand där får vi höra. Får vi se. Fritt fram för frågor till Anders Eldebrink. Här har vi lite flicka. Jag tror att vi gör om 10 år. Ja, det sitter nog rullstol kanske, vilket skador som jag. Nej, jag tror nog att jag kanske hoppas att mina två pojkar ska vara intresserade av hockey, så jag kanske kan bli tränare åt dem eller någonting sånt känns. Så, jag hoppas att de ska vara intresserade av hockey, men det är väl inga tvingar om att bli. Men blir de det så ska jag försöka lära dem så mycket jag kan lära dem. Men jag vet inte, jag och Dala kanske spelar upp när vi vet en ålder, det vet man aldrig. Det är ditt snyggaste mål här. Ja, det är nog det mot ryssarna nu när jag sköt det skåda skottet från blålinjen, tycker jag. Det var svårt mål nu. Det var ganska långt ut på transgören. Någon som har lira, säger här Leksand-killarna. Vilka, jag kan ju fråga då, vad tror du om nästa säsong? Sin finess om vilka som kan ta bra längsta stråt. Södertälje var ju ganska nära i år igen. Ja, vi var nära och Leksand var nära, men jag tror kanske ingen av de två lagen var nära. Utan, jag tror att Djurgården kommer fortsätta att bli bäst för mig. De har fått spelfiktiga killar och sådär. Men Leksand är ju många som går därifrån, så det blir nog svårt. Och för oss så, ja, de har värvat två nya killar nu, så jag hoppas att det kan bli ett par till kanske. Någon back till, då tror jag vi kan bli två lag. Men det är svårt. Det är så mycket med skador och marginaler på sidan och tur och sånt. Det är upp och ner. Okej, då sätter vi igång matchen här. Jag frågar dig bara Anders, vilket lag vill du lira med? Om du bara tar ett lag i mängden, vill du lira med SSK förstår jag? Nej, jag kan köra Färjestad. Du kör Färjestad här? Ja, du har Leksand just nu då. Och jag kör Färjestad här då. Ja, det kan vi. All right. Men det är viktigt att man som sagt då står rätt eller sitter rätt i förhållande till spel. Nu har vi lite improviserad arena här va. Men det är viktigt att man gör det grabbar, så ni tänker på det, att komma upp rätt. Jag har en telefonkatalog jag sitter på, det har alla som lirar sånt här spel då. För att man ska komma rätt upp till spakarna. Sen helst kortarmade t-shirts, så man inte trasslar in sig i spakarna va. Det är viktigt. All right, nu kör vi. Hur mycket får jag leda nu? 3 år. Men kan inte du... Reglerna är ju enkla. Alla njuter med min tål. Är det med dina gubbar någonstans då? Nej, vi bara visar lite. Det är som med er, det är pelonen. Sen går det ju att hugga på... Det är slagskott också. Det beror på snärten, tummen, pekfinger där när man skjuter. Visar du den här specialen när ni är fri här, när ni vänder dem? Ja, det finns olika centerfinter då. En är ju Lillstöven, när pucken ligger... Där, du sparkar framåt till klubban. Då ger du ganska stor lucka där. Du går fram så, sparkar framåt. Den är enkel. Den är enkel. Det där är en... Ja, vi kör! Ja, vi kör. Ingen är vaken på passet. Det där är slagskott från Peter Andersson. Och Slin chanslös på det. Förmjukas ytterligare då genom att Färjestad lyfter upp pucken i målet också. 1-3 där! Peter Andersson. Gäller att reta upp de här tror jag. Ska få dem. Jaha, det var bra. Ja, han får lite för sent där. Nej, Andersson. Som Peter Andersson och dirkar oss in igen. Spelar snabbt passningsspel och backarna följer inte alls med. Dröjer kvar i mittzon. Dröjer till och med kvar i anfallszonen av styckna här. Och det är ingen som jobbar ner. Svårt med släpande. Ja, Dala Garvar, hur ska man ställa här? Vad har vi den släpande forwarden? Ja, det här var ett härligt nedsläpp får vi säga. Ja, det var ett suveränt nedsläpp. Det var verkligen Bergqvist. Det är mycket aggressiv varandra. Färjestad ökar tempo. Det var ett direktskott från Nadine. Erik Andersson går ner i anfallszon igen. Spelar snabbt. Och de ökar tempo då. Har det tydligare högre växel. Sätta till här och nu kommer de igen. Bra jobbat av Nord. Han täckte ut honom där. Bra. Thomas Nord. Det är där slagskott igen. Men de slins till ut. Ja, det ska jag sätta. Svensson. Skjuter en stolpe till den sidan. Magnus Jansson. Nedanför linen. Måltjuven linen ska han försöka sörja i regeln rakt. Han durar, passar 2 gånger. Du har aldrig längtat tillbaka.
Vi får ha lite sådana här radiorapporter till åskådarmassorna som kommer långt bort ifrån. Det är det här verkligen som Samuelsson går ner igen. Laddat med avskott. Sen kan vi göra det här och checka på två. Nu slid i kassen. Där ligger Starfassan nu och nu har verkligen bara flytta och det är bara lägga in den. Där ska det vara mål! Det är fel hörd. Nu jobbar han på Kent-Erik Andersson och skottar på sidan. Kent-Erik 73-74 gånger. Och Leksand kan bara slå pucken över sig. Matchen står och väger nu faktiskt. Det är 4-3 till Färjestad. Det börjar gå ännu snabbare för Färjestad som verkar bättre tränare kanske än någonsin. Och nu är Rädda och Slim på mitt på mål. Nu är det följande som är fram och tillbaka. Nu går det sen så lite mer längre. Och Nord är borta. Och nu är det... Nej, och Slim i alla fall med. Men Slim orkar. Han orkar jobba och han orkar fortfarande hänga på där. Och Slim håller Leksand levande matchen. 4-3 och Slim spelar storartat nu. Han är med. Han tänker igen. Han tänker där. Och Slim är på mål. Han tänker igen. Jonas Bergqvist skön. Det är krysset där tog Leksand i stafekningen och Bergqvist svor. Ska jag göra? Nu är samtidigt mellan Dahlin. Nu tittar de i... Slint tittar ut bland publiken. Farligt att göra det mitt under pågående match. Det är de frugan är där uppe någonstans på kortsidan. Vet inte vad han håller på med Slint. Nu spelar ni för rys, nu är det gamla rysarna med rys. Så får det in och gå runt för mycket och ut med den. Nu då, skjuta gubbar. Finns luckor, Leine. Ryck upp honom i krysset där i den läget. Det finns luckorna, han kan göra det där. Och han kan göra det där, han skjuter i krysset. Det är ingen idé. Applåd för Anders Eldenbrink här. Mikael Johansson borde kanske varit med som sagt i laget. Han har gjort 2-3 här i alla fall nu. Här utanför Jannes turaffär har Micke tänt till. Nu är det Micke Johansson för slant. Det är 3-4. Ett äkta hattrick. Du måste ha en hand bakom ryggen. En hand bakom ryggen? Så ja. Nu har vi vår livschans. Vad menar du nu? Ja, det kommer här. Jo, det är sämre än vad jag har. Nej! Vad elak, du är ingen som går. Du är busig.